den här videon så vill jag prata om en dynamik som är supervanlig i vårt samhälle, som jag har valt att kalla för godhetskomplexet. Godhetskomplexet skapas kortfattat när vi växer upp i det här mänskliga samhället och socialiseras till att anpassa oss efter samhällets normer och till vad som anses vara acceptabla beteenden och sätt att vara inom samhället. Vi växer helt enkelt upp och lär oss att vissa aspekter av de egenskaper och personligheter vi är naturligt födda med kommer leda till kärlek och kommer bli accepterade av samhället. Medan andra aspekter av det vi är naturligt födda med inte kommer leda till kärlek. Och eftersom vi behöver kärlek mer än någonting annat så börjar vi skala av och förtrycka de delar av oss vi lärt oss inte är älskvärda. Vi lär oss att för att bli älskade så behöver vi passa in i samhällets bild av hur en god, duktig och bra person är. Så samhället och vår omgivning som barn belönar oss när vi passar in i den bilden av hur en god, duktig, bra person är och bestraffar oss när vi inte passar in i den bilden av hur en god, bra, duktig person är. Denna bestraffning kan ta sig uttryck på många olika sätt. Det kanske sker genom utskällning, det kanske sker genom isolering, genom skambeläggning, genom time-out, genom emotionellt avstånd, genom fysiskt våld och så vidare och så vidare och så vidare. Vi lär oss genom denna bestraffning att det är någonting fundamentalt fel och ont med de delarna av oss som samhället inte kan älska. Problemet är att bara för att vi lär oss att vissa delar av oss inte är älskvärda och bara för att vi sedan förtrycker de delarna av oss så betyder inte det att de inte fortfarande finns där. De är fortfarande en del av oss på ett undermedvetet plan. Så vad händer när vår omgivning ger oss meddelandet att någon del av oss inte är acceptabel eller älskvärd samtidigt som vi inte kan komma ifrån att de delarna är en sanning av oss? Jo, vi börjar ta slutsatsen att det måste vara något fundamentalt fel på oss. Det här är självklart inte sant sett från ett högre perspektiv, men det är en väldigt, väldigt verklig upplevelse och känsla att tro att det är någonting fundamentalt fel, dåligt och ont med en. Så vi växer upp till människor som blir absolut besatta av att känna oss och bli uppfattade som goda och bra personer. För vi vet att det är det enda sättet att få kärlek. Och vi blir absolut livrädda för att känna oss och bli uppfattade som dåliga personer. För det är lika med att inte vara en älskvärd och värdefull person. Det är helt naturligt och inte alls konstigt att vi reagerar på det här sättet, för kärlek är vårt största behov och utan det så överlever vi inte. Man skulle också kunna säga att vi blir programmerade ur vår autenticitet. Och det här är varför vi så tydligt kan se på barn att de är i ett mycket mer naturligt och hälsosamt tillstånd än vad vi vuxna är. För de har ännu inte hunnit skala av så många delar av sig själv för att kunna passa in i samhällets bild av hur en älskvärd person är. Men desto större vi blir, ju äldre vi blir, ju mer vi kommit in i djungeln av det mänskliga samhället, desto mer tvingas vi skala av och förtrycka en massa aspekter av oss själva för att kunna passa in. Det här är alltså någonting som sker på en väldigt kollektiv nivå. Och om du inte skulle vara av undantaget av att ha växt upp i en djungel bland apor eller liknande, utan om du som resten av oss har växt upp i ett mänskligt samhälle bland människor, så gäller det här dig också. Alla har vi blivit socialiserade till en eller annan grad. De personer i samhället som är mest beroende av att känna sig som och uppfattas av andra som goda personer är också de personer som är mest traumatiserade relativt till att getts meddelandet att vissa delar av oss är fundamentalt fel och onda. Det här är personer som har lärt sig illusionen att ondska och negativitet är sin egen ursprungliga kraft som kämpar mot godhet och som behöver förtryckas och bekämpas.
Istället för att ha lärt sig sanningen att mörker inte är någonting annat än brist på ljus, och för att omvandla mörker behöver vi skina vårt ljus på det. Att vara fast i det så kallade godhetskomplexet är ett extremt ohälsosamt sätt att leva. Det är att misshandla sig själv, för det är att leva i förtryck, förnekelse och motstånd till vissa delar av sig själv. Det är att leva utifrån rädsla. Rädslan att inte bli älskad för det man är. För alla delar av det man är. Att vara en god och duktig person kanske i sig inte låter speciellt farligt eller dåligt. Men tänk dig om det var så att en god och bra person för miljön som du växte upp i innebar att vara heterosexuell. Medan sanningen om din autentiska natur kanske är att du är gay. Inte lika kul att behöva vara en god och duktig person i så fall. Eller en god och duktig person för miljön som du växte upp i kanske innebar att jobba inom ett seriöst och högt betalt jobb, säger vi. Men sanningen av vad din lycka egentligen ligger kanske är att springa runt på en scen i glittriga och färgglada kläder och sjunga ut ditt hjärta eller vad som helst. Inte lika kul att behöva vara god och duktig och bra person då heller. Att vara en god, bra och duktig person kommer helt enkelt att kännas väldigt negativt när den bilden av hur en god person är inte stämmer överens med ens autenticitet. Det handlar helt enkelt om att hänga av sig själv från kroken av dualitet. Att hänga av sig själv från kroken av att behöva vara så som samhället accepterar den för att kunna bli älskad. Så att vi kan sluta leva utifrån rädslan att inte vara älskad och accepterad. Och istället helt enkelt följa vår lycka, glädje och autentiska natur. För autentiskt uttryck håller en väldigt stor nyckel till lycka. Och att göra motstånd till sin autentiska natur håller en väldigt stor nyckel till lidande. Dessutom så händer en annan intressant grej när vi är fast i den här dynamiken. När det mänskliga egot lever i illusionen att ens värde ligger i att vara uppfattad och känna sig som en god och bra person, så blir vi beroende av dualitet och hierarki. Det här betyder att för att jag ska kunna uppfattas som god så behöver jag att någon annan uppfattas som mindre god än mig. Så ironiskt nog så blir vårt självvärde då beroende av att kunna känna sig godare än andra människor. Och vi blir beroende av att ha människor runt omkring oss som uppfattas som mindre goda än oss, mindre bra personer än oss, mindre duktiga personer än oss. Och det här hjälper absolut ingen. Det enda det gör är att mata ett rädslebaserat hierarkisamhälle där vi förtrycker mörkret ännu mer istället för att skina vårt ljus på det. Och nu när du kollar på den här videon så kanske du tänker att men jag vill ju vara en god och bra person för att jag vill hjälpa andra människor och vara en god medmänniska. I så fall så har jag någonting viktigt att säga till dig, så lyssna noga. Du är inte separat från någonting annat i universum. Vi upplever illusionen av separation utifrån en lägre dimensionell verklighet. Men sanningen är att du egentligen är allt som existerar. För allt är egentligen ett. Det här betyder att din lycka, din glädje och din hälsa inte heller är separat från andra människors lycka, glädje och hälsa. Med andra ord, när du följer dina positiva känslor och din inspiration så är det alltid adderad lycka till andra människor och till världen. Det som gynnar dig och din lycka är alltid synonymt med det som gynnar världen på en helhetsnivå och på en kollektiv nivå. Dina positiva känslor kommer alltid att leda dig i riktningen
av det som gynnar det stora hela. Så du behöver inte oroa dig för om du kommer hjälpa människor eller inte. Om du följer dina positiva känslor och din lycka så kommer du att hjälpa andra människor. Mer än du någonsin hade kunnat föreställa dig. Och 100 miljarder gånger mer än vad du någonsin hade gjort om du hade försökt tvinga dig själv till att göra något bara för att du trodde att det gör dig till en god person. Men vi kanske behöver expandera vårt sätt att se på olika sätt att hjälpa andra människor. Att hjälpa andra människor behöver inte nödvändigtvis se ut som att åka till Afrika och volontärarbeta för fattiga människor. Att hjälpa andra människor skulle potentiellt kunna vara att öppna en restaurang och servera mat till människor. Eller att vara en komiker och göra så att andra skrattar och så vidare och så vidare och så vidare. Du kanske inte ser hela bilden just nu. Men du är som allra mest behövd där dina positiva känslor leder dig. Och när vi följer våra positiva känslor och vår genuina lycka så kommer handlingen att hjälpa andra människor att kännas genuin. Och det kommer inte att komma från en plats av rädsla att inte vara älskad och accepterad. Så om vi känner att vi är fast och begränsade av den här dynamiken, vilket du garanterat är om du har tagit dig så här långt genom den här videon. Hur kan vi då frigöra oss från den och haka av oss från det? Nummer 1. Resolvera trauma. När vi är fast i godhetskomplexet så betyder det att vi har blivit traumatiserade relativt till att bli bestraffade när vi inte uppträdde oss och var, enligt vad vår omgivning ansåg vara ett älskvärt och accepterat beteende. Vi behöver då alltså dyka ner i det som pushar oss in i det här godhetskomplexet och det som blockerar oss från att uttrycka vår autentiska natur. Med andra ord, vi behöver dyka ner i känslan av att inte vara älskad, inte vara accepterad, inte vara värdefull, att vara fel, ond, dålig och så vidare. Och därmed resolvera det traumat som nu är fast inom oss. Och som jag säger hela tiden, när vi dyker ner och är totalt närvarande med förtryckt smärta så kommer det att skifta sig av sig själv till slut och resolvera sig av sig själv och därmed försvinna från våra emotionella kroppar. Vi är naturligt drivna till att resolvera negativa känslor. Så det enda vi behöver göra är att vara totalt närvarande med smärtan. Nummer 2. Identifiera begränsande sanningar du tror på och skifta de sanningarna till sanningar som gynnar dig. Till exempel, du kanske är en person vars ett av dina genuina uttryck är att uppträda inför människor. Men du kanske har lärt dig och därmed tror på sanningen att uppträda är självisk och därmed gör mig till en icke-älskvärd och dålig person. Men ser du hur den här sanningen hade begränsat dig och inte gynnat dig? För det här med att uppträda är ju en av dina största form av glädje. Jag har en video på YouTube som visar hur man kan skifta sanningar. Jag har en video här på YouTube som ger ett förslag hur man kan skifta sanningar till sådana som gynnar den. Så kolla in den om du känner att det är någonting du behöver göra. Nummer 3. Tillåt dig själv att ta handlingar och gå i riktningen av din genuina lycka, glädje och inspiration. Och om du blir emotionellt triggad när du gör det här, dyk ner i den känslan, var fullt närvarande med den så att den kan skifta och resolveras. Så ta dessa känslor av total rädsla för att inte bli älskad och accepterad. Ta dem i famnen, gå ut i världen och följ din lycka ändå. 4. Jag vill också dela med mig av en praktisk process du kan göra för att ta dig ur den här dynamiken. Och det går ut på det här. Skriv en lista på saker som du har lärt dig gör dig till en bra, god, älskvärd, accepterad person. Det kanske är saker som jag är en god och bra och duktig person när jag får A+ i alla ämnen i skolan. Eller jag är en bra, god och duktig person när jag är tyst och snäll. Eller jag är en bra, god, älskvärd, accepterad person
när jag har ett högt betalt och fint jobb. Och så vidare. Det du nu ska göra är att välja ut någon av de här sakerna du skrivit på listan och föreställa dig att motsatsen till det här händer. Föreställ dig i din mentala bild att motsatsen till det som gör dig till en god person händer. Så exemplet av att få A+ i alla ämnen till exempel. Föreställ dig i detalj att du inte får A+ i alla ämnen. Föreställ dig hur du får ett kuvert med ett papper på alla dina betyg och du har E-, F, C, D eller vad det nu är som är lågt för dig. Det här kommer trigga en negativ känsla inom dig. Och det du nu ska göra är att ta den negativa känslan, dyka ner i den, vara totalt närvarande med den så att den kan skifta och resolveras. Det här kan ta lite olika tid beroende på hur mycket du tillåter dig själv att släppa motståndet till det och totalt vara närvarande med det och hur djupt det sitter inom dig så att säga. Så var tålmodig och var närvarande med det så länge det behöver för att kunna skifta och resolveras och försvinna från din emotionella kropp. Så att du kan bli fri från ännu ett lager av trauma och rädsla som blockerat dig från att följa din genuina lycka. Det kan hända att roten av allt det du skrivit på listan är sammankopplade och att du därmed resolverar en hel del saker genom att bara dyka ner i en sak av det du skrivit på listan. Om inte så kan du fortsätta punkt efter punkt efter punkt och göra det relativt till alla punkter eller så många du behöver. Det finns inga regler och du kommer känna vad du behöver göra. Så det var det. Vanligtvis så brukar jag ha något fint och poetiskt att säga i slutet av alla mina videos. Men nu har jag inte det, så nu tänker jag bara säga hej då. Tack för mig. Hoppas du lär dig någonting. Hej då.